Du, det var en tuff träning ni fick genomlida idag. Kan du berätta lite? Jobbigaste träningen i hela året måste jag säga. Började med lite kvadde, tyckte det var skönt. Vi gick över till löpning och det var riktigt jobbigt faktiskt. Speciellt för mig som har varit borta i nu över en månad. Men jag måste få i det här i mig också, så att, det är positivt. Ja, så skulle du säga att liksom löpningen tog bra för din del? Jättebra faktiskt. Det var riktigt tufft. Men jag behöver sånt här, så det är bra. Och sen så två mot två spel på det också, som jag vet som själv har lirat, att det är jobbigt. Det är riktigt jobbigt, och speciellt efter de här 2 minuters löpningarna som vi kört, och köra en mot en. Men jag gillar ju en mot en, så att, det var skönt för mig att använda snabbheten lite grann. Men du nämnde lite redan, du har ju, vad ska man säga om din försäsong egentligen? Alltså, ska man skratta eller gråta? Hur är statusen för Kevin Bisse just nu? Just nu har jag bara tränat en vecka. Fick ju en skada första dagen på lägret i Vitryssland. Så att det har varit lite tungt för mig, men nu är jag igång och nu gäller det att vara smart. Träna rätt, hålla kroppen fräsch och gå ut och göra jobbet. En jättedum fråga, men hur frustrerande har det varit? Riktigt jobbigt, men jag har ju varit med om det lite tidigare, så att man måste vara stark mentalt och tänka positivt, så kommer blödningen. Men nu när du är ute och kör och så här, liksom, tänker du på skadan eller känner du någonting, känner du av det någonting? Just nu nej, som tur är, men man tänker ju på det lite grann först, att 1-2 veckorna, sen går det över. Jag tror så fort man börjar spela match och allt det här och man känner lite glädje och kommer in i det, så kommer man glömma det. Tala match. Jag har ju spelat 2 matcher nu. 1 poäng har vi tagit. Från din liksom synpunkt och så här, vad hur skulle du vilja sammanfatta de 2 matcherna? Om jag ska vara ärlig, så tycker jag vi har spelat en fantastisk fotboll. Det är väl det sista tredjedelen som det har fattats. Men det kan man alltid slipa på. Så att vi nötar på nu på träning och sen hoppas jag att de går in bollarna. Men kan det bli så att man överanalyserar de här 2 matcherna? Som du säger, prestationsmässigt har det bra. Vi har bara inte fått in bollen. Yes, det är väl, vi har pratat alla spelare, tränare. Vi har spelat bra, vi har förtjänat fler poäng sån här, men vi har ju fått inspelare ganska sent också, och det måste vi tänka på. Så att det tar lite tid, vi kommer vara lite trögstartade, men sen när vi har kommit igång så tror jag det kommer gå bra i det här året.